Ja, vi sitter här med den populära och framgångsrika influensen Josefin Dahlberg. Hon var bara tio år när hon testade alkohol första gången. Vid 15 år var hon fast vid ett missbruk och vid tjugo år då hade hon nått botten som hon säger. Vi eh, välkomnar dig här idag. Välkommen. Tack så mycket. Mm. Nu är jag nykter. Och du har Excellent. skrivit den här boken om det. Ja. Kan du berätta från början egentligen för, för det här är ju man reagerar ju lite på när man hör så här, tio år att testa alkohol första gången eller börja dricka till och med. Mm. Hur var det för dig? Hur kom du i kontakt med alkoholen? Alltså jag hade vid ganska tidig ålder ett dåligt psykiskt mående. Jag hade ångest och skuldkänslor för att jag hade en ganska rörig familjebild. Det här förstod jag inte då såklart. Men det gjorde att jag hade någon längtan över att få en flykt ifrån de här känslorna. För det var så jobbigt det var i dem. Mm. Och det gjorde jag bland annat genom att snatta, vara taskig i skolan. Men också att testa alkohol. Att jag var väldigt sugen på att testa både att röka och dricka väldigt tidigt. Och så här i efterhand, när började det spåra ur liksom, för dig? Alltså då var det ju någon enstaka gång såklart. Men sen när jag började i sex, då är man ju 12-13 år. Då började vi ju festa på helgerna. Och eh, alkoholen var en väldigt effektiv flykt. Eh, jag fick en skön känsla inom bordet och den här lisen några timmar ifrån att jag annars gick runt och mådde det ganska dåligt. Så det gjorde ju att jag sökte upp de här festtillfällena mycket, mycket, eller så ofta jag kunde helt enkelt. Mm. Men jag tänker också så här: när, när man är så pass ung, så där, hur var det lätt att få tag i alkohol? Hur, hur, liksom... Nej, men det finns väl alltid på något sätt. Jag började också umgås med äldre. Äldre personer från gymnasiet och sådär. Så det fanns alltid någon som kunde. Jag vet inte hur lyckades köpa ut eller Lange. Eller men ganska snabbt så eskalerar ju ditt, ditt, din konsumtion eller ditt drickande. Mm. Minst du när du tänkte så här nu, det här. nu har jag tappat lite kontrollen. Hur gammal var du då? Alltså jag och mina kompisar började diskutera det här redan när vi var 15. Och tillsammans med min familj också. att så här, men det, är, det är ett uppenbart fel. Alltså det var ingenting som jag stack under stolen med. Utan det var ganska uppenbart att jag hade problem. Så vi började prata om det här. Och vi började också laborera med alkohol. Att jag bara skulle dricka lätt öl eller mellanöl. Eller bara dricka vin. Så att redan vid 15 år så förstod vi att jag har ett problem med alkohol. Men du tänkte inte då att du var alkoholist? Nej, nej, nej. Det trodde jag inte att man kunde vara som ung tjej. Jag, trodde att, jag hade ju ingen att eh, jämföra med mig med. Jag visste ingen som hade den här typen av problem. Så jag trodde ju att det bara var fel på mig. Mm. Men kan, ja. du, kan du berätta lite om hur en, när du drack? Vad hände med dig då? Ja, men jag blev verkligen en annan person. Jag hade inga gränser. Jag gjorde saker som jag aldrig skulle få för mig att göra när jag var nykter. Och, eh, som mitt... var då? Ja, eh, mitt bekräftelsebehov växte verkligen när jag blev full. Jag har en, eller min pappa var alkoholist och eh, kunde inte riktigt ta hand om mig. Eh, och jag fick inte den kärlek jag behövde som barn av honom. Och det gjorde ju klart att jag behövde bekräftelse från andra, framförallt män, men också vänner och så där, lärare. Och, så. och det gjorde att jag gjorde väldigt mycket för att få uppmärksamhet. Allt ifrån att spela död på fester, spela död på gatan, till att eh, hamna i felsäng. Alltså verkligen utsatte mig för grejer som jag inte skulle gjort i nykter tillstånd, men mm. för att få den här bekräftelsen. Ja, när vänder du sen då? När insåg du att det här måste få ett slut? Jag sökte hjälp första gången av 18 på alkohol- och drogmottagning för ungdomar. Och där gick jag till och från i två år jag åt medicin och gick hos alkoholträpp efter. Men när jag var 20-21 då blev det liksom, då fick jag en rejäl insikt av att så här, det här är inte det livet jag vill leva. Jag känner att jag har en enorm potential inom mig och den kommer jag inte få ut genom att dricka utan att jag behöver bli nykter för att få ett bra liv. Vad var det som gav dig den insikten till slut? En rad olika händelser. Det var inte bara den här en gång. För att jag har hamnat på sjukhus, jag har vaknat upp i trappuppgångar. Jag har gjort många grejer mm. eh, som inte har fått mig att sluta dricka. Men det var att jag hade ett fönster av insikt. Att så här, det, här, det här är inte det livet jag vill leva. Mm. Jag vet att eh, jag lyssnade på er podd. Och eh, mm. det hade ni rubriken så där, att eh, Kan man vara 20 år alkoholist eller något mm. liknande. Mm. För eh, det var inte så många som... Tog det på allvar kanske att du var så pass ung och ändå hade alkoholproblem? Var det, känner du igen den bilden? Absolut. Det var mer fokus på att få mig att kunna dricka normalt än att förstå att du kan nog inte dricka alkohol överhuvudtaget. Och det är just därför jag skrev den här boken. Och liksom, att man kan ha problem när man är ung. Alkoholism har ingen... Eh, du måste inte uppfylla en viss ålder eller vara, eh, vara man och 50 till exempel som kanske är utbilden, Utan du kan ha riktiga problem när du är ung och när du är en ung tjej. Mm. Och Vad hände med dig när du till slut slutade dricka då, på allvar? Ja, men hela mitt liv har ju förändrats. Idag lever jag i liksom ett liv som jag aldrig ens kunnat drömma om. Och framförallt att jag började älska mig själv istället för att leva med den här konstanta ångesten. Mm. Alltså jag skämdes ju så extremt över mig själv för alla de här grejerna jag gjorde när jag var full. Jag kände liksom så här, men vad är det för fel på mig? Jag har ju sagt att så här, jag ska inte göra det här någon mer. Jag och mina kompisar gjorde upp regler. Och ändå, varenda kväll när jag drack så bröt jag dem. Och mm. gjorde fler saker som jag fick skämmas över. Så att det var ju att jag fick börja älska mig själv och kunna ta ansvar över varenda vakna minut. Har inte det varit svårt då, jag. om du är van att hela tiden döva jobbiga känslor med alkohol mm. ja, idag är jag till och med på så här yoga retreat så sitter du och känner efter det är ju liksom helt sjukt men det är helt fantastiskt men det går att liksom, läka eh, själen mm. vad vill du ge för råd då till andra unga som har problem med alkoholen jag, om man känner att man har problem, framförallt om man är ung, att man tar det på allvar och att man känner att man får söka hjälp. Alltså det är dags att vi slutar sopa här under mattan med att säga att det här är en tonårsfas, det är något du växer ur. För det finns väldigt många människor som aldrig växer ur det här och som förstör sina egna liv och som förstör sina familjers liv. Så det är eh, dags att vi tar det på allvar och ger de här personerna hjälp. Finns det varningstecken som du ser? att Varför, varför såg inte folk det här hos mig? Då hade jag kunnat få hjälp tidigare och så vidare. Det var ju väldigt många som såg de här varningstecknen med att jag fick. Och minnesluckor gjorde väldigt många märkliga grejer. Men jag var inte redo att bli nykter när jag var 15, 17, 18. Utan Jag var tvungen att göra mina grejer för att kunna bli helt nykter. Men absolut att man redan i ungdomsfas förstår att det finns en problematik och prata kring det. Istället för att fokusera på att du ska lära dig att dricka normalt. Med att du kanske, inte, du kanske är en av dem som inte kan dricka. Den här boken är eh, ny som du har skrivit. Eh, mm. Vad vill du att eh, läsaren ska ta med sig när man har läst den? Nej, men att man eh, har ansvar för sitt eget liv. Och eh, att man behöver inte göra allt på egen hand. Utan det finns mycket hjälp att få att man tar den. Och att man tar sitt eget liv på allvar. Man är värd att må bra. Mm. Du skrev också att man måste vilja själv. Sluta Absolut. Mm. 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 Så är det. Ja, tack så mycket Josefin Dahlberg. Alltså tack. aktuell med den här boken. Eh, idag är jag fri. Eh, och vi önskar dig såklart ett fritt och härligt liv fortsättningen också. <laughs> tack detsamma. Mm. <laughs>